Goddagens, dags för, ska vi kallar vi det fortfarande föreläsning, Mats, det här vi håller på med, eller är det någon form av inspelning, eller det blir ett intellektuellt samtal kanske? Ja, Det är en vlogg i det här nu med det. Vlogg är det väl inte. Jag hoppas det här blir lite mer beständigt, men det här är nog också kanske en sån här typ av föreläsning som man måste kanske göra om för något år. Vi får väl se vilket år det är. Jag vet inte, föreläsningar brukar vara lite sådär envägskommunikation-karaktär tyvärr. Ja. Jag vet inte om det här är flervägskommunikation och vi är flera som pratar en väg, men vi kan kalla det vad du vill. Vi ska förmedla kunskap. Ja. Det är ju rätt lämpligt att vi är 3 stycken, för väldigt mycket handlar om tre stycken idag. Vi kommer till varför. Precis, olika typer av flöden. För vad ska vi prata om idag? Men jag tänker att vi ska prata om det här med digitala identiteter. Jag har benämnt det från lösenord till DIDs då. Så ska vi försöka gå igenom den här resan. För det är nästan en resa, och jag tror att resan tar väl egentligen, om vi ska vi djupdyka lite, jag var tvungen att läsa på lite såklart. Då hamnar man lätt i Bibeln till och med och andra äldre skrifter. Så vi börjar redan från början, men det var mest för att det var ett uttryck som jag kände igen, och så vill jag reda ut vad det där egentligen kom ifrån. Shibboleth, vet ni vad det är? Shibboleth, var kommer det där ifrån? Vet ni det? Nej, det är ingen aning. Vet du, Mats? Nej, det var det jag inte visste heller. Vänta. Bibeln. Ja, bra. Saken är den, Niklas känner igen Shibboleth av den enkla anledningen att Shibboleth är väl det inloggningssystem eller server som vi använder för till exempel GitLab för single sign-on på LNU. Och det är ett rätt så här känt system för det där. Men det brukar vara så när man kommer till säkerhet att det handlar lite om vad ska man säga, man tar de här namnen som man hör och så kommer de från olika, alltifrån grekisk mytologi där vi har, vad heter de här hundarna som vaktar, Kerberos, det är väl Windows och Microsoft säkerhetssystem. Så. Men Shibboleth, då går vi tillbaks till Bibeln, och då fanns det ett som jag bara snabbtolkade, om det var ett folkslag eller något, som kallades Shibboleth. Och man kunde då urskilja på deras uttal, lite som kalmariter här nu då, att vi inte kan säga R på samma sätt, så var det då vissa ord som de här inte kunde uttala, och då kunde man alltså särskilja. När man kom någonstans så kunde man identifiera sig som att man tillhörde det här folkslaget på grund av att man kunde då, eller inte kunde uttala, kunde uttala vissa speciella ord som då andra folkslag i närheten inte kunde. Och sen, då kunde man liksom sortera på det sättet. Och det där säger man väl egentligen då kanske är, om vi ska gå och backa sjukt långt tillbaka, är grunden till lösenord egentligen. Alltså det var ett sätt att på något sätt identifiera sig på något sätt. Kan du inte uttala det här så är du okej. Då kanske det inte bara var lösenord de behövde säga, det kanske var fraser snarare. Ja, lösenfraser, precis som vi har pratat om. För annars så brukar man säga, för jag kommer till det här med passwords, jag tar det i lite fel ordning, det är alltid så när man har den här föreläsningen för första gången. Men passwords eller lösenord säger man då, eller man krediterar den här Fernando J. Corbato på MIT, att det var han som då, säger man, var den här uppfinnaren av lösenord. Men man kan till och med dra tillbaka det så långt i tiden som till Bibeln då. Men det är mycket det här det handlar om idag, alltså olika typer av autentiseringssystem. Att vi vill på något sätt kunna tala om digitalt i ett system att jag är jag. Fysiska världen har vi gjort det där länge, vi har jobbat med körkort, ganska vanligt i Sverige, och vi har till och med ett internationellt gångbart system i form av passsystemet då, som ändå är standardiserat, och det betyder att man kan ta sitt pass, man kan visa det någonstans, och så är det där ändå gångbart liksom som en identifieringshandling. Men på digitalt så har vi egentligen inga sådana lösningar, utan mycket har ju varit att man har identifierat sig, man har haft olika identifieringssystem för olika sajter. Lite som om man går på systemet så behöver man ha systemets eget ID-kort och visa att man är tillräckligt gammal. När man sen går till banken måste man ha bankens eget kort och så vidare. Det är ju egentligen på det sättet vi beter oss idag med lösenord och användarnamn, olika typer av nycklar och sådär.
Ja, det kan vara rätt så spännande det här att identifiera sig hos olika sammanhang. Jag vet när min dotter skulle ta ett amerikanskt körkort så var hon tvungen att först fixa ett fiskekort. Då kunde hon få se ut sitt körkort. Ja, hon behövde en identitetshandling med en adress på. Och det enklaste och snabbaste sättet att fixa det var att lösa ett fiskekort. Ja, det vet jag inte vad för typ av token man skulle kunna likna det där vid. Nej, inte jag heller. Så var det. Ja, men det är ganska klassiskt också det här. Man måste typ så här fotografera sig själv med en elräkning som inte är äldre än 3 månader ibland. I vissa sådana här KYC-processer som en slags... Ja, men utomlands är det ju mycket härligare liksom. Ja. Och det finns olika sätt att via pappersbitar visa vem man är. Men vi har ju varit inne på det här, liksom, vad är det vi vill lösa då? Ja, men vi vill ju lösa och veta att någon är den uppger sig för att vara. Och man brukar ju prata om authentication factors, autentiseringsfaktorer, att man vill ha flera olika faktorer. Ni känner igen det här, multifaktor-autentisering brukar man ju prata om, ibland tvåfaktor-autentisering om man har 2 faktorer. Och i många fall så har vi jobbat med, när vi jobbar med lösenord så pratar vi singelfaktor-autentisering då. Och då brukar man prata om att i multifaktor-autentiseringssystem så finns det 3 olika delar som man kan nyttja sig av då. Something you know, och det kallar man ibland då knowledge factor. Och something you know, det är ju typiskt PIN-koder, lösenord, saker vi kan spara i minnet och sen använda och ta upp för att liksom ta oss in någonstans. Och det där känner vi alla till, alla har använt det, inga konstigheter. Nästa steg i det här så brukar man prata om någonting du har, something you have, ownership, possession factor. Och då börjar vi prata mer alltså att man har någonting fysiskt. Jag har en sån här YubiKey till exempel, säkerhetsnyckel som jag kan plugga in och bevisa på det sättet att det är jag. I många fall börjar ju telefonen ersätta det här, alltså att vi har telefonen med oss i den här andra faktorn. Och här kan vi prata om sådana här tidskoder som man kan ha på telefonen, alltså 2-faktorkoder, Google Authenticator till exempel. Men också tokens. När vi har pratat jottar och sådär så konstaterar vi, Mats, att tokens är ju faktiskt någonting inte någonting man kommer ihåg eller vet, utan en token är faktiskt räknas på någonting som man har. Alltså man får den här tokenen och sen när man har den så kan man identifiera sig med den då. En sessionsvariabel skulle ju eller inte sessionsvariabel, vad säger jag? En session ID till exempel skulle ju kunna också vara någonting man har då. Den tredje, och det är väl en som har blivit mycket vanligare på slutet, och det är something you are. Och då pratar man om biometriska faktorer på olika sätt. Och då är det just saker som vi har som vi inte kan förändra egentligen. Vi har ett fingeravtryck, vi har en iris-scanning som vi kan göra eller någonting. Vi har ett visst ansikte och så vidare. Och det är ju också någonting som man pratar om när det kommer till faktorer. Och ni vet ju vid det här laget att ska vi försöka bygga säkra system så säkra system vi kan, så räcker det kanske inte då med att man kör med en av de här faktorerna, utan man vill ju ha flera faktorer. Och ofta så pratar vi om 2-faktor autentisering. Det streamas inget på YouTube, säger de där. Det är nog första gången jag har varit med om det. Jag tar en liten paus. Ska vi se. Streamas ingenting. Sjukt irriterande. Väntar, men den står att den är igång. Det står live för er också, va? Ja. Man fick uppdatera sidan flera gånger, då var det. Ja, vi är live. Vi är där. Så det är någonting på YouTube i det fallet. Så att då var skönt, då slipper vi göra om allting. Tack, vi hoppas på det. Ja, men någonting är det med YouTubes API, för att vi ser inte hur många som är inne heller till exempel. Det är någonting där som strular. Men känslan är faktiskt att det är på YouTubes sida just nu. Och då är det inte mycket vi kan göra.
Jo, någonting man har, 2-faktor och så vidare. Och man vill ju helst ha i alla fall 2 faktorer då. Och det är ju därför vi försöker, och det har jag ju uppmanat er om i ettan till exempel, att se till att aktivera multifaktorautentisering så att ni har 2-faktor på de här viktiga mejlen framförallt, Facebook och så vidare. Jag ska inte gå in på det igen, men viktigt att man väljer att göra det i alla fall. Men då, återigen då, vad har vi för exempel på autentiseringssystem? Jag kommer komma till ytterligare några som inte står med här. Då. Men lösenord kommer vi inte att prata speciellt mycket om. Det har vi redan behandlat nog. Vi vet hur vi ska hantera våra lösenord om vi hanterar dem mot någon extern, till exempel genom att vi hashar och saltar i vår databas. Vi vet hur vi ska hantera våra personliga lösenord, unika lösenord på alla sidor, så det där behöver vi inte gå igenom igen. Då. Men det kommer ju lite andra sådana här som man kan resonera kring när det handlar om just lösenord i webbsystem. Och det är någonting som heter passwordless, det vill säga att vi använder olika typer av magiska länkar, brukar man kalla det där. Det vill säga att det skickas ut en kod, kanske till telefonen, länk via mail eller någonting så fort man vill logga in. Så att användaren behöver egentligen inte memorera någonting, utan då är det snarare någonting användaren har. En faktor fortfarande, vi har tillgång till vår mail eller vi har vår telefon, kommer en länk dit och vi klickar på den och blir inloggade då. Man kan också skilja på det här att man kanske har någonting via sms, att man får en kod skickad till sig via sms. Brukar vara en fördel för att man kan säga att man skyddar sig lite mot man-middle-attacker i de fallen, eftersom den trafiken inte går över internet utan den går i ett separat nät, så kan det vara svårare att utföra vissa typer av attacker. Å andra sidan är vi i USA till exempel, så har det visat sig vara ganska lätt att få kontroll över användarens telefonnummer, och då är det snarare en säkerhetsrisk i det fallet. Vi har någonting som heter Public Key Authentication, känner ni också till. Det är ju det ni har gjort från dag 1 egentligen när ni har jobbat mot GitLab. Då fick ni hämta ut en SSH-nyckel, använda SSH-nyckeln för att kunna ansluta mot GitLab. Det är också vanligt, speciellt i de sammanhang vi befinner oss i. Och sen har vi ju de här externa electronic credentials, och det är väl egentligen ett första försök i att försöka få någon form av universell lösning för digitala identiteter. Och där måste man ju säga att Sverige tillsammans med ett antal länder ligger väldigt långt fram på just den här fronten. BankID är väl idag mer eller mindre standard hos alla. Jag vet inte om du skulle våga dig på en procentsats, Niklas. Det är ingenting du har hört, hur många som man kan räkna med att ha BankID. Nej, väldigt. Nej, man räknar nästan med att alla har det, va? Jag tror inte att... jag tror inte man gör någon djupare analys av det, utan man bara utgår ifrån att det där har man tillgång till, i alla fall när man är över, jag vet inte vad det är för BankID, det kan man nog skaffa långt ner i åldrarna om man är 12 kanske det. Ja. Men nackdelen med BankID är ju att man måste ha ett konto hos en av de här bankerna som ingår i BankID-alliansen, eller vad det kan tänkas heta då. Medan om vi tittar på Freja eID, som jag också vill slå ett slag för, som är väl konkurrenten till BankID just nu, så där går man inte via bankerna, utan där finns det andra nätverk som man kan verifiera sig via då. Det är väldigt bra, kan jag säga, som har barn där jag inte har skaffat vanliga banker till. Kan man använda den här typen av tjänster mycket effektivt när man ska hämta ut covid-test och barnen är över 13, för då får man inte göra det åt dem längre. Och då är Freja i det alldeles utmärkt. Och så fanns det faktiskt, de här 3 jag har listat här, det är de som är godkända svenska e-legitimationer enligt dig.se, som är väl en digitaliseringsmyndighet, har jag för mig, som kartlägger de här bitarna. Och då finns också AB Svenska Pass, den känner inte jag till, att AB Svenska Pass har en digital e-legitimation som de utfärdar också. Och det gör de via Skatteverket faktiskt. Så att, då kan man gå in på Skatteverket och ansöka om sånt. Jag var lite sugen på det. Men nu såg jag inte vad det fanns en kostnad där. Jag har aldrig sett det användas. Nej, det är kanske är ganska nytt. Men det är lite roligt att det finns flera. Man tänker bara till BankID som finns. Men det är ju... Ja, och jag kan ju tycka att det är lite farligt med det här med BankID också, om det blir för stort, i och med att det är de stora bankerna som ändå har någon form av monopol på den. Ja. Eller monopol ska man kanske inte kalla det, för det är det inte. Men har ändå liksom rätten till det där då. Och det är klart att det är därför Swish också bygger ju väldigt integrerat med BankID såklart. För det är också bankerna som... Det är samma banker egentligen som BankID och Swish är det väl. Jag vet att det finns banker som är utanför det där nu, som är inte superglada i det där, för att det är ju ganska stor konkurrensfördel att kunna erbjuda Swish och BankID om man är en bank i Sverige. Japp.
Så jag vill slå ett slag för fria e-id, kort och gott, att skaffa gärna det. Och jag kan ju tycka att även om ni har BankID så skulle jag, fria e-id är ju dessutom gratis, har jag för mig i alla fall, att använda sig av som privatperson. Så att det är en bra backup också. Det händer ju faktiskt att BankID till exempel går ner och då om man vill komma in på en myndighetssajt till exempel så stöds ju i alla fall BankID och fria e-id. Och om Niklas går till Skatteverket och tittar och väljer att logga in så kan du se om faktiskt AB Svenska Pass borde ju finnas och logga in med där också kan jag tycka, men jag har inte tänkt på det för nu. Men det här är ett antal exempel då på den här typen av autentiseringssystem som vi har. Då Niklas kommer jag till din fråga här, för nu tänkte jag lämna över till dig, höll jag på att säga. Men jag lägger på den här. Alltså, vi kan ju faktiskt ställa oss frågan här nu då, när vi bygger sajter. Ska vi verkligen spara användardata? Eller hur brukar du resonera? Det kan vi säga så här, användardata, eller vi har ju pratat mycket lösenord och sådär. Jag skulle säga att både och. Som vi har tittat på här, multifaktor, autentisering och så vidare. Alltså, ska man bygga en applikation, det där är ju ganska avancerade saker. Jag skulle säga att desto mindre, om man inte har som liksom affärsidé att ha användare, så bör man ju försöka att inte spara någonting själv, utan liksom bara outsourca det här till någon annan. För att vem vill ha ytterligare ett lösenord på din sajt? Antagligen inte så många. Och vill du att spara massa uppgifter om människor med tanke på GDPR och eventuella attacker och läckage och så vidare, och de liksom, skadestånden som är på det, så nej. Ansvaret som kommer med rapporteringsansvar. Och liksom, ja, absolut. Så att kan man undvika, så försök så långt som möjligt att liksom att säga bara inte spara någonting. Och är du tvungen att spara någonting så gör så att du nästan själv inte ens kommer åt det. Utan, då liksom så här, jo, och det bygger vidare på det här med lösenord som vi pratat om tidigare, att vi hashar och saltar dem. Och det gör vi för att vi ska själva inte kunna komma åt dem. Det är ju liksom en hygienfaktor idag. Ja. Men alltså, om man nu tittar på de här olika systemen som du nämnde här på förra bilden här, Johan, med BankID och så vidare. Då diskuterar du ju här liksom att de här är gratis att använda liksom och så här, men det är ju liksom ur kundperspektiv, eller hur? Om vi nu tittar på de som så att säga använder sig av den här tjänsten i form av att man vill använda ska autentisera sig genom dem. Är det någon kostnad för mig då om jag nu till exempel vill börja använda mig av BankID till exempel? Som utvecklare eller företag som använder sig och implementerar till exempel BankID vet jag, det här kan säkert bero lite på, men runt 1 krona per inloggning brukar det pratas om som någon sorts standard liksom. Och så är det lite dyrare att signera och vad sa du? Ja, det där kan förändras lite hela tiden, men det är förvånansvärt dyrt när vi tittade på det en gång. Jag tyckte det var väldigt så att man räknar lite på hur många BankID-inloggningar man får per dag. Det finns i Sverige. Att det var väldigt dyrt att göra en sån här grej. Och det är inte kunden som betalar, utan det är du som leverantör som får betala det här. Ja, kunden ytterst. Ja, man får ju lägga på det såklart. Det gäller ju att ha ett kassaflöde på något sätt som man kan matcha det där mot. Men det är då svårt att ha någon slags gratistjänst och kanske BankID till den, om man inte har någon egen intäkt. Japp. Definitivt. Och det skiljer sig också, ska vi säga där. Alltså du kan säkert teckna avtal givetvis och få ner priserna och du har säkert olika tiers och sen är det beroende på vad du vill göra också, om det är en inloggning eller en signering eller vilken typ av transaktion det är du vill göra med BankID, så kostar det olika. Fria e-id, det borde jag inte svara på, men jag skulle vara väldigt förvånad om det inte finns någon avgift där också. Det vore konstigt annars. Men jag är helt klart med på den här, Niklas. Man bör ju fundera först och främst och verkligen, jag skulle säga så här, bara konstatera inte att vi ska ha användare, utan tänk en runda till och se, okej, men kan vi bli av med användarna och ändå tjäna pengar om det är det vi vill göra liksom? Kan vi liksom, för användare är ju jobbigt idag, eller jobbigt ska jag säga, men det är ändå besvärande med GDPR, med liksom rapporteringsansvar och så vidare. Vi ska kanske titta på det lite senare här då, vad som gäller rent lagringsmässigt, vad man får göra med personuppgifter och så inte då. Ja, för det vill jag att du utgår ifrån att ska man ha användare så ska jag skapa den här databasen och laga de här datan och så vidare. Men kan man undvika det så är det ju väldigt, väldigt skönt. Eller kanske bara att du kanske måste ha data kopplat till någon användare. Men den kanske inte behöver vara kopplad, alltså själva datan kan ligga ganska fristående från själva användarens uppgifter. På så sätt att tänka liksom att koppla bort saker från varandra, att det inte blir så uppenbart vad som är vad.
Och vi ska titta på det sen också, för man kan ju ha lösningar där vi loggar in med Facebook, Google eller Apple ID och så vidare. Men det finns ju för- och nackdelar med allting givetvis. Så att, det är svårt att hitta en lösning som är optimal. Men vi kanske har en lösning på gång där. Det kommer att avsluta med här sen. Vi ska titta på några förfaranden bara. Det kommer att bli mycket flöden och flödesdiagram idag och annat. Och det första jag tänkte att vi skulle kika på, det är det här med magiska länkar. För det tror jag inte vi har behandlat. Jag tror knappt vi har pratat om det. Kan ha nämnt det någon gång då. Men det kan ändå vara liksom, om vi nu ska spara användare och ha användare, ja, men då skulle ett första skede kunna till exempel vara att vi behöver i alla fall inte spara användares lösenord. Vi behöver inte uppmuntra användare att återanvända lösenord. För det är ju, jag menar, det ligger på användarens ansvar att inte återanvända ett lösenord. Men gör användaren det och vi har det i vår databas och det läcker från oss, så har det ändå läckt från oss, användarna, eller ett lösenord som går till något annat ställe, så kan vi undvika det, så är det ju bra. Och då har vi då det här med magiska, nej, nu hoppar jag fram för långt, jag är ganska säker på. Där är 5. Men ser ni 5? Ja. Det står inte 5. Eller 5 ser vi inte. Men är det ett flödesschema? Ja. Ja, det ser ju inte jag. Jag drar skit. Vänta. Det bara ladda för mig. Ni ser det nu då? Ja. Ja, vad bra. Då bara utgår jag ifrån att det är mycket som inte funkar idag. Men då utgår jag ifrån att det syns. Och så ska jag bara titta på att det syns på tuben också. Men det får vi väl hoppas. Det är 3-faktor här, känner jag. Så här. Din dator. Ja, men det syns och vi är inte i vägen heller. Nu tittar jag på tuben. Då måste jag byta, så jag måste ju se vad jag så. Där har vi. Jo, vad är magiska länkar då? Jo, ja, men det handlar om egentligen ett flöde som man nästan måste ha ändå som sajtägare. När vi har lösenord så behöver vi ofta ett flöde för att återställa lösenord. För ni vill inte sitta där med 10 000 användare och sen så manuellt behöva liksom hantera återställning av lösenord. Så givetvis någonting ni gör ganska fort, det är att lägga till en sån här password recovery på något sätt. Och flödet för password recovery är egentligen samma sak som magiska länkar då, så att man kan använda det här flödet även för lösenordshanteringen när det kommer till det då. Men vad är det som händer då? Jo, istället för att användaren har ett lösenord som man ges till sin e-postadress till exempel, så skriver användaren bara in sin e-postadress. Säger logga in och skriver e-postadressen och så klickar man på logga in. Vad som händer då på serversidan, och då får de följer ju en logisk ordning här med 1, 2, det ser ni. Då skapas det ett token och det här tokenet bör på något sätt vara tidskritiskt. Det vill säga att det här tokenet genereras och kommer sen att vara giltigt och raderas automatiskt efter säg 10 minuter eller något sånt där. Och det är ju helt enkelt för att om användaren väljer att inte klicka på det här så får inte det där kunna gälla för evigt. Och fall det där mejlet läcker så ska ingen annan kunna logga in med den där länken som kommer att skapas utifrån tokenet. Vad man får göra sen är att spara det här i databasen eller någon form av databas. Om det sen är en cache-databas eller om man sparar i en vanlig databas, det spelar egentligen ingen roll. Det ska kunna ligga där i 10 minuter i alla fall. Man sparar det tillsammans med den här e-postadressen såklart så att det hör ihop till den här användaren på något sätt. Och sen bygger man upp en länk utifrån det här tokenet. Ofta är det ju egentligen bara en /login/ och sen tokenet eller recovery/ och så tokenet i URLen. Den där länken, det är den man svarar tillbaka med och det är det som kallas den magiska länken. Användaren får inte denna då via HTTP tillbaka till sig givetvis, för då hade man kunnat logga in utan att ha e-postadressen, utan vad som händer är ju att den här länken då skickas via mail till användarens e-postadress. Den tar emot via Gmail. Ja, troligtvis i webbläsaren. Så då får ju användaren öppna webbläsaren, eller vad säger mejlen och klicka på länken. Och när man klickar på länken så blir användaren inloggad. Det sätts en session. Den här sessionen kanske då har en ganska lång livslängd ofta. Man vill inte att den där sessionen ska stängas direkt. Det beror ju på vad det är för typ av applikation. Men det är ganska vanligt på den här typen av applikationer att man låter den vara på något år eller något sånt där. Så att användaren inte blir utloggad och behöver göra om det här förfarandet hela tiden. När användaren klickar på den här länken, det säger sig själv. Vad man får göra är helt enkelt att slå upp i den här databasen, se om e-postadressen och det här tokenet, om det matchar. Liksom, om den fortfarande är giltig och är den giltig så autentiserar man den sessionen som då klickade på den här länken helt enkelt.
Det finns en länkad bloggartikel där man kan läsa om man vill veta mer om det där flödet. Men vi kan ju bara titta på lite pros och lite cons. Alltså, det är ju väldigt... Det här kom jag för mig, det var en artikel för 10-tal år sedan som gav det här som ett förslag för ett inloggningsflöde. Det var inte speciellt vanligt innan dess. Men då handlade det om att han skrev en artikel om att han hade klarat, för det var en han, att i princip leva hela sitt liv utan att komma ihåg ett enda lösenord, för han kunde använda den här recovery-funktionen då hela tiden. Och det funkar rätt så bra. Fördelen är att det är enkelt och användaren behöver inte spara några lösenord. Vi behöver inte komma på några unika lösenord om man inte har en lösenordshanterare. Vi kan helt enkelt inte få några password breaches. Det blir ju liksom omöjligt eftersom det inte finns ett lösenord involverat. Man slipper också säkert mycket customer support-ärenden eftersom man har det här flödet. Det finns. Och det är väldigt enkelt och de flesta förstår det rätt så omgående. Det är väldigt många tjänster som har det som någon onboarding-process att man ska verifiera sina e-poster eller något liknande. Men det finns ju nackdelar. Niklas, du älskar ju mejl, eller hur? Ja, det är min favorit. Jag har aldrig kämpat mot mejl och magiska länkar och flöden och sådär. Jo, men det är ju, jag avskyr mejl. För vad är det som händer? Ja, vad är det som händer liksom med det här? Mejlen kommer ju inte fram plötsligt. De hamnar i någon spamfilter. Någon har skrivit fel på sin mejl och så dyker det inte upp. Ja, det är så mycket som kan hända med mejl. Så att det är... det finns ingen vettig felhantering. Och det här flödet ska man väl kanske inte använda på alla tjänster som kräver lösenord. Det är ju inget bra att göra på sitt mejlkonto i alla fall. Nej, det är det inte. Den måste man ju bootstrappa. Om man har flera mejlkonton då så man kan fickfacka dem till varandra. Jag tänkte inte på det. Så att du alltid är inloggad på ett ställe. Och det är ju som jag skrivit här, det är också så säkert som användas e-postklient är. Det är inte säkrare än så. Liksom. Så att, som sajtägare så får du ju ingen notifiering om mejlet skulle studsa eller sådär. Och det tar ju en ganska bra stund innan SMTP-servern säger till att det här gick inte alls bra. Det är ju, du får ingen feedback till användaren överhuvudtaget. Nej, finns många problem med det flödet. Det här flödet kan man ju också, det behöver inte vara mejl. Nu har jag tagit mejl eftersom det är det absolut vanligaste här. Det händer ju att man kan göra det här via sms också till exempel. Men det blir lite knepigare om du blir inloggad i den enheten till exempel. Och då kan du bara logga in på telefonen. Det blir svårare om du ska logga in på desktop. Då behöver man en annan typ av lösning som vi kommer till här sen. Så det kan vara lite sådana bökigheter som inträffar om man kör med mejl. Eller med sms. Och sen som sagt också i USA och många andra länder där det är lätt att kapa telefonkort eller telefonnummer och sådär, så bör man ju undvika det. Då har vi tittat på lite autentiseringar här, och för att nu vara väldigt tydlig så släpper vi lite det med autentisering och går över till den ser jag, det var jävla märkligt. Då går vi över till något som vi kommer att prata en hel del om idag, och det är ju OAuth 2. Och vad OAuth är just det som står här, för jag har tagit direkt texten ifrån RFC. Heter den... Så står det. Frågan är 5849 obsolit. Jag kommer inte ihåg vad den heter. Den heter någonting i alla fall. Något sånt där fint nummer som Engineering Task Force har publicerat den här under. Och RFC känner ni säkert till i många sammanhang. Det är den här typen av tekniska dokumentationer, nästintill standarder som man kan följa då. Och jag tog det här för att abstractet här är rätt så bra på att tala om vad det här är för någonting och vad det inte är. Utan vad det här är the OAuth 2.0 is an authorization framework that enables a third-party application to obtain limited access to an HTTP service. Om vi benar ut det här lite nu då. Nu står det ju authorization här och inte authentication. Vi måste ha klart för oss det till att börja med. Vad vi använder OAuth till, det handlar om att vi som har en tjänst, vi bygger en tjänst på något sätt. Vi vill komma åt en användares resurser från en annan server. Då kan vi använda det här. Det är det som är ett authorization framework. Typexemplet, ni har sett det här många gånger, ni kanske loggar in med ett GitHub ska jag säga, för det är rätt så vanligt att ni ska, jag vet inte, jag misstänker om vi tar DigitalOcean eller Heroku eller
någon av Netlify, alla de här liksom tjänsterna som bygger på kod. När man loggar in så vill den här applikationen få tillgång till kod på GitHub för att kunna sätta upp automatiska flöden, för att kunna publicera den här koden på olika sätt. Och då dyker det upp någon ruta som ser ut som den som vi ser till höger här. Authorize, en testapplikation, det är Mats testapplikation det här. För GitLab är det okej att den här testapplikationen kommer åt och läsa det här och så vidare. Man brukar alltså i OAuth ha möjlighet att ganska finmaskigt tala om vad är det för någonting som de här applikationerna ska få komma åt. För vad är fel sätt att göra det här på om vi vill liksom komma åt något på GitLab? Ja, fel sätt är ju definitivt att vår tjänst som ska komma åt användares data på GitHub eller GitLab helt enkelt ber användaren om att skicka lösenord och användarnamn till oss, så löser vi det där. För det, alltså det är ju det absolut lättaste. Jobbar vi med användarnamn och lösenord, då kan vi ju göra så. Vi kan ju be användaren skicka över dina inloggningsuppgifter, så loggar vi in och så tar vi det vi behöver. Vi kommer inte röra något annat, vi lovar. Vi är snälla och duktiga och ansvarsfulla. Det finns ju många problem med det flödet. Alltså för det första så ger ni ju antagligen då oss för stora rättigheter till den här resursservern. Det vill säga vi skulle bara läsa ut ett repos totala storlek, men vi får möjlighet att skapa repon, ta bort repon, radera hela användarkontot om vi skulle vilja. För det andra, så om användaren skickar det här lösenordet till oss, ja, då har vi ju helt plötsligt ett lösenord här som vi behöver ta om hand på alla tänkbara sätt, det vill säga salta, hasha, spara undan och så vidare. Problemet med det är att gör vi det, ja, då kan vi inte komma åt den här resource-servicen. Så att i praktiken så kan vi inte hasha och salta lösenordet åt användaren om vi sparar undan den i databasen, utan vi måste spara det i klartext. Och med klartext så menar jag då antingen krypterat eller i ren klartext. För annars kommer vi liksom inte åt den här resursservern. Så att det där är ett jättefel sätt att göra det på. Men det var vanligt om vi backar kanske 10-15 år i tiden. Och inte helt ovanligt att man såg den typen av lösningar. Jag är garanterad på att det finns liknande lösningar ute idag. Jag vet inte om det är någon som känner igen. Mats, du skrattar. Jag skrattar inte åt det. Det är två saker som jag liksom står här och funderar över. Vad är examinationsuppgiften för så, Johan? Va? Det vet jag inte. Det är ju snyggt att servera vilket scope det är som man ska skicka med. Jaha, ja, du tänkte så. Fast det där är inte rätt scope, för jag satte lite annat. Aha, du gjorde det. Det är så litet så jag ser inte riktigt. Nej, precis. Nej, men alltså, så, sen är det ju lite det här med nomenklaturen eller orden här med authorization och sådana här grejer. Liksom, om man använder OAuth och om man springer på det här är ett authorization framework sånt där, då kanske man kan tro då att, ja men vadå, behöver jag inte autentisera mig. Mm. Men det är ju precis just det som man behöver göra, och det är det som vi gör då när vi får den här fönstret i ansiktet som vi har här längst till höger då. För det är just för att få den i ansiktet så måste vi autentisera oss. Mm. I alla fall mot den som lämnar ut den här auktoriseringstokenen som vi får tillbaka som ett kvitto på att aha, du är du och du godkänner att de här rättigheterna används i ditt namn av den här applikationen. Så autentiseringen, den finns ju där ändå. Mm. Jag kommer till det här också strax. Vi ska titta lite på det. För det är lite förvirrande ibland det där med. Ja. Men det är lätt man tänker att OAuth används för att autentisera sig med hjälp av andra tjänster. Så här, alltså till exempel logga in med Facebook eller sådär. Men det är inte riktigt helt korrekt. Det är korrekt till viss del för det används. Men det används på ett annat lager. Vi ska titta på. OAuth är ju så här, om vi ska bara knyta an lite till den här examinationsuppgiften då, så är ju OAuth ett så vanligt flöde. Det här är väldigt vanligt att man behöver implementera. Det finns jättefina ramverk som hjälper en jätteväl. Men på den här examinationsuppgiften så har vi ju sagt att där ska man då göra det här själv. För det är ett himla härke kan man tycka i början med nycklar och token som skickas fram och tillbaka. Men om man förstår det sättet som de här nycklarna skickas på, så är min upplevelse i alla fall att man börjar förstå massa andra flöden också som är väldigt lika och som bygger på den här typen av logik. Jag tror att om man... Ja, jag bara tänkt på det. Och så är det så fantastiskt mycket
enkla att använda de här som har kapslat in det här i tjusiga tjänster där det mer eller mindre bara går ut på att man ska konfigurera det. Men vad är det för någonting att konfigurera det egentligen? Det blir ju som en stor svart låda om man inte har den bakomliggande kunskapen eller den underliggande kunskapen om vad det är för egentligen som sker. Så efter att ha arbetat igenom den här examinationsuppgiften så tror jag till exempel att det blir mycket, mycket mer självklart att använda sig av tjänster som till exempel Auth0. Ja. Vi går in och tittar lite på OAuth. Alltså så här, det kan vi vara värt att säga. Vi kommer nästan uteslutande att prata om OAuth 2. För OAuth 2 är, jag vet inte, det har funnits med i väldigt många år. Men det är lite som när vi pratar HTTP så menar vi liksom kanske HTTP 1.1 eller 2.0. Vi pratar inte HTTP 1.0 i det fallet. Alltså det är den senaste standarden som alla använder då. Så att jag kommer inte att fortsätta att kalla det OAuth 2. Jag kallar det bara OAuth här nu. Och den vanligaste implementationen av att använda OAuth är det man kallar för three-legged OAuth flow. Och three-legged, det betyder helt enkelt att vi har 3 stycken delar i det här flödet. Vi har och vi börjar med den gröna biten här då, klienten eller resursägaren. Klienten, resursägaren, det är helt enkelt användaren. Och anledningen till att vi kallar klienten för resursägare, det är för att men den här användaren har ju någon form av resurs som vår applikation behöver få tillgång till. Nu tänker vi oss att resursen, det är den vi ser till höger här då. Det kanske är en bildtjänst. Och den här bildtjänsten, om man säger att det är Google Photos eller vad heter de? Någon form av fototjänst i alla fall. Och den här användaren vill nu dela med sig och låta den här tjänsten som vi har skrivit. Det kanske är att vår tjänsten går ut på att printa fotokopior. Då vill den här användaren att vi ska få tillgång till vissa album direkt. Det är liksom hela use-caset i det här fallet då. Då kallar man den här för Service Provider Resource Server. Då. Alltså, det där kan vi nästan, Mats, dra oss till minnes när vi tittar i årskurs 1 i 026. Så pratar vi om en Resource Service och så hade vi en client. Så, Tillfälliga namn. Ja, det var ingen tillfällighet att de blev namngivna på det sättet kanske. Nej. Tittar vi sen här uppe då på Consumer nu då kallas det här Consumer eller OAuth Client. I vårt fall är det vår applikation som vi som utvecklare här sitter och skriver nu. Alltså den här printing servicen, den kallar man en Consumer. Den är alltså en Consumer utav resurserna här som klienten eller resourceägaren ska ge oss rättigheter till då. Och kan även i det här flödet kallas då för en OAuth Client. Det är inte helt ovanligt, Mats, heller, och det kommer vi att se. Vi ska titta på lite alternativa flöden här sen, så du hittar en himla bra länk, men jag har inte hunnit få in dem där. Men det är inte helt ovanligt att den här resource-servern här, eller service-providern, är uppdelad i 2 delar. En auth-service och en resource-service. Det ser man är rätt så vanligt i flödena. Det vill säga att man skiljer på, man har en service som hanterar autentisering, auktorisering och en service som bara innehåller resurserna då. Alltså exakt så som vi jobbade i Picture It i 026. Men då ska vi hålla i oss, för nu jag har inga animeringar i PowerPoint när jag kör dem via StreamYard. Så då får vi... Varför funkar bara varannan slide för mig? Ni ser ju den där då, utgår jag ifrån. Nu ser ni... Ja. Bra för er. Så, då ska vi se här om jag kan göra den lite större då, till och med. Jättekonstigt, för nu ser jag ju den gamla bilden. Då får jag lägga den här över. Så, flow står det där, va? Yep. Ja, bra. Hur går det här till då? Ja, vi ska börja inte på 0 här nu då, utan vi behöver börja på -1 har jag kallat det steget. Det var ju högst förvirrande. Nej, men det är inte så förvirrande. Nej, vad bra. Jag kommer till det. Alltså, det här -1-steget, det här är någonting som har inträffat långt tidigare, innan det är som så att vi vill kicka igång det här flödet. Och vad är det första vi måste göra? Jo, vi kan liksom inte nyttja det här och få tillgång till vilken service som helst. Vi måste ha någon form av relation mot den här resursservern som har fotona. Och det betyder i kort och gott att resursservern måste ha någon form av
system för det här och satt upp att det är okej att auktorisera via OAuth-flödet mot vår server. Och tittar vi på alla de stora tjänsterna så har ju de det definierat. GitLab, GitHub, Facebook, Twitter, alla har ju det som är av någon storlek. Liksom. Men det betyder att man måste registrera en applikation i den här tjänsten på något sätt. Och vad menar jag med registrera en applikation? Jo, vi behöver tala om för resursservern att vi finns och att vi ämnar använda resursservern på olika sätt. Sen kan det där registreringsförfarandet se lite olika ut, men vad man ofta behöver ange är någonting som heter en redirect URL. Och jag kommer till varför den blev viktig här sen då. Men vi får registrera kort och gott en path in till vår applikation. Det kan vara en route till /OAuth/complete eller någonting, jag vet inte vad den kan tänkas heta. Men någon får... Vad sa du? Callback. Japp. Den behöver vi registrera och sen får vi antagligen en token också. När vi gör det här registreringsförfarandet så kommer vi att få en hemlig nyckel som vi får spara då på vår sida för att kunna jobba mot den här applikationen. Vi får kanske ange lite andra uppgifter också. Finns ibland i vissa fall så får man ju också ange det här som Mats sa, eller ofta får man ange det här med scope då, alltså vad begär vi tillgång till. Och här ska man ju vara noga. Det är ju lätt hänt att man bara, men jag vill ha allt. Så jag bara, jag säger allt. För det är gött, man vet aldrig om man behöver det. Men det här är ju en balansgång också. För att användaren kommer ju att se vad din app har begärt för rättigheter. Och jag menar om syftet är att du ska kunna titta i ett specifikt album och sen så visar det sig att den här applikationen får tillgång till att radera, skapa nya album, bjuda in alla dina vänner till att gilla de här albumen och liksom bara härja runt. Då drar man ju öronen åt sig och kanske typ bara, nej, jag ger nog inte rättigheter. Så att det ska ju alltid kräva så lite rättigheter som det bara går. Sen går det i så fall att öka upp det här om man i ett senare skede kommer på att jag skulle vilja ha det här med. Ja, då går det ju att öka upp det här och så kommer användarna att få nya godkännanden då på vad man har önskat. Men det är ett -1-flöde, det vill säga det här händer när vi skapar vår applikation första gången. Sen, nummer 0. Johan, och det här är free-legged som vi tittar på nu då. Ja, ja, precis. Och helt enkelt för att vi har tre instanser, även om den här resource-servicen ibland delas upp i 2 ytterligare. Då. Men det är ändå 3 stycken delar här. Vad som händer sen, då är vi på den gröna, alltså användaren ovanför Mats där. Då besöker ju användaren givetvis applikationen som vanligt. Och någonstans, och här kan ju det ske på lite olika sätt, men på något sätt så behöver ju den här applikationen då tala om att ge rättigheter nu, eller ge mig tillgång till ditt fotobibliotek, så går ju den här processen smidigare. Det skulle kunna vara att du har en drop-down där användaren väljer vilken fototjänst man vill ge tillgång till. Om du stödjer många olika fototjänster, det skulle kunna vara vid någon knapp eller på något sätt i gränssnittet. I många fall som vi kommer att se så kanske det är till och med som så att det här är så viktig integration så att man väljer att göra det här redan när användaren ska skapa konto. Att man kan logga in med hjälp av den här tjänsten redan från början. Det är ju så ni kommer att jobba på examinationsuppgiften till exempel. Men då får vi lägga till lite här. Så att i det här fallet så går vi in till applikationen. Vi ber om att få... applikationen ber om att få använda sig av den här resursservern. Då ska vi se. Vad är jag nu? Jag saknar en... Vad är 2:an någonstans? Har jag missat den? 1, 0, 1. Redirect to resource service. Jag har nog missat ett steg där, en 2:a va? Nu blev jag osäker. Okej, så här, användaren ber om att klicka på en knapp här som säger bara du ska få den här appen ska nu få tillträde till mina bilder. Vad appen gör i det fallet, det är det 3:an vi är på. Vad appen gör då, det är att den skickar en respons tillbaka till klienten, men det är inte en respons i form av en HTML-sida, utan det är bara en redirect till den här resource-servicen. Och den skickar också med ett token här i den här redirecten som klientens browser här, den gröna, kommer att skicka bort till resource-servicen. Så browsern redirectas till
nummer 4 här då, till resource-servicen. Det här har ni säkert sett många gånger. Det kan komma i form av en liten pop-up eller att man får en redirect och sen så är man helt plötsligt på GitHub eller på GitLab eller någonstans. Där man brukar se det här, man loggar in och så blippar det till, man åker iväg, kommer tillbaks, får en jättelång URL, skickas runt en liten bit, kommer fram. Ja. Det är ju liksom hela det där flödet som man säkert har sett 100 gånger men inte riktigt förstått vad det är kanske. Nej. För det som händer är att om det här är första gången nu och vi inte har loggat in på den här bildservicen till exempel, alltså då kommer vi att mötas av en inloggningsskärm som ligger på resource-servicens domän. Som användare här bör man ju vara lite uppmärksam nu. Man måste ju titta liksom, är jag verkligen på rätt domän eller är det någon form av phishing-attack det här? För det skulle det kunna vara om man inte ser upp. Så att kolla lite extra på den där domänen att allt ser rätt ut. Sen får man ju logga in då. Var man redan inloggad på bildservicen, vilket man kan ske om man har ett Google-konto till exempel och det är Googles tjänst, ja, då behöver man inte logga in, men då får man direkt upp den här rutan vi såg på första skärmen som talar om att okej, nu vill den här applikationen få tillgång till dina bilder för att läsa det här albumet. Är det okej? Och så får du trycka ja eller neka det då. Om du trycker ja i det fallet så kom ihåg att vi satte på resource-servicen, för det är ju där användaren är just nu och pratar med resource-servicen. Vi sparade undan den här callback-URLen då, så att resource-servicen vet ju vilken app och vart man ska skicka användaren då, för vi har sparat det. Då kommer den här resource-servicen att upptäcka att okej, det här var okej, spara undan att det är okej och sen skicka tillbaka en redirect till användaren och då blir den redirecten till den här appen som vi skriver istället med den här redirect-URLen som ligger i databasen. Och går upp till användarens webbläsare och webbläsaren gör ett nytt anrop mot app, skickar med den här tokenen som har genererats då på resource-servicen, skickar den till appen och sen kommer appen med hjälp av den här tokenen, lite reservation här, men med hjälp av den här tokenen så har den alltså helt plötsligt rättigheter nu att göra saker mot den här resource-servicen. Här finns det lite ytterligare steg och sådär, det beror lite på vilka flöden det är. Men det är det här som är i alla fall grunden på något sätt. Och det är därför det sker ett antal redirects här och det är ju för att man kan liksom inte lösa detta på något annat sätt. För vi får alltså aldrig ge våra inloggningsuppgifter direkt till appen utan vi måste ge dem mot vår resource-service hela tiden. Ja, jag tycker ofta det här är svårt att få huvudet runt, men när man väl har satt sig och tittat på det här stund så brukar det släppa. Men det är kämpigt ibland det här. Och jag tror nu Mats att vi ska se här vad jag är. Ja, jag kan bara säga att så där har inte jag gjort, tror jag. Om jag har förstått flödet här fram och tillbaka lite eftersom när jag gör sådana här saker och när det är free-legged, då vill jag aldrig att någonting ska komma över till klienten i form av någon token egentligen. Utan för jag tolkar det här nämligen som så att alltså appen i det här fallet, vi kanske kommer dit. Ja. Nej, men det är väl det här just som jag sa med att den här tokenen som har gått via klienten, det kanske inte är den man använder i slutändan, utan man kanske kommer att använda den för att i sin tur sen få en egen token från resource-servicen som inte har gått via användaren. Jag tror att det beror säkert på vilken tjänst det är som man använder egentligen runt omkring det här. Men är det som brukar benämnas state som du är ute efter då? Eller? Ja, men det här är ett lite förenklat bara för också och bara få en känsla för hur de här samarbetar. Men jag kommer nog till, vi ska se här nämligen, alldeles strax så kommer jag till din, för du har ju gjort ett flödesschema här som vi ska titta på där man ser lite mer exakt och som är kopplat lite mer till GitLab också. Men jag vill bara nämna en sak ovanpå det här och vi har redan berört det här nu då, att OAuth 2 är inte ett autentiseringsprotokoll, det ska vi ha klart för oss, utan det är ett auktoriseringsprotokoll. Men vi kan ju auktorisera, alltså ge en tjänst rättigheter att komma åt inloggningsdata eller autentifiering. Så vi kan ge rättigheter till autentifiering med ett auktoriseringsflöde. Vad menar jag med det? Jo, vi kan i princip använda OAuth
för att logga in, till exempel med Facebook, Google, Twitter och så vidare. Det vill säga att vi i det här flödet inte ber om att få en bild, utan snarare ber att få användarens credentials, till exempel e-postadress, profilinformation, namn och så vidare. Och sen kan vi använda den datan för att ha en inloggning i vår app istället då. Så känslan blir att man loggar in med hjälp av Facebook, men det är egentligen det här OAuth2-flödet som gör att man loggar in, och vi behöver fortfarande hålla en session då till exempel igång i vår app med det här. Och det här brukar ju då benämnas som OpenID Connect och är kan man säga, ett lager ovanpå OAuth2. Det tvistas här nu, jag har försökt läsa på lite kring de här Facebook login, Google sign-in, login with Twitter, om det är OpenID Connect eller inte. Jag tolkar det som att troligtvis har Facebook login numera, så är det en implementation av OpenID Connect. Och Google minns jag inte, de har nog sitt eget flöde fortfarande som inte bygger på OpenID Connect, men det är troligtvis ganska likt. Men kort och gott så kan man ju då säga att OpenID Connect är ett sätt att standardisera det här liksom autentiseringsförfarandet ovanpå OAuth2. Så OAuth2 med OpenID Connect, då kan man säga att vi har någon form av autentiseringsprotokoll istället. Och vad innebär det nu? Jag har inte tittat i det här på alla håll och kanter, men det är ju som så att man får tillbaka någon form av token då som innehåller massa information som är knuten till den användaren som har blivit autentiserad då. Kan jag säga att det är standardiserade fält då vad du får tillbaka, så att du får tillbaka samma typ av uppgifter. ID underscore token då. Ja, fast den datan du får tillbaka från tjänsten är standardiserade fält, alltså förnamn heter samma sak i alla tjänster. Jag vill titta på det då, eftersom jag har ju den bilden här. Här ser vi vad vi får, och det är inte några nyheter här, utan ni är väl medvetna om vad detta är. Om vi tittar här uppe, det är nämligen en JOT, en JVT. Så att OpenID Connect ger helt enkelt inte bara en vanlig random token tillbaka, utan det ger en JOT tillbaka. Och i den här JOTen så finns det då, precis som Niklas inne på, ett antal standardiserade fält i payloaden. Sub för, vad står det för? Subject, va? Subject. Ja, och det är helt enkelt ett unikt ID för den här användaren, så det skulle man kunna använda då till exempel för... Ska man använda som ID och identifierare då, för att koppla ihop det här med den externa tjänsten, så att när den här användaren loggar in nästa gång så vet vi att det var samma användare då, så att vi inte går på namnet, för det skulle kunna tänka sig att man har bildnamn till exempel. Man kan lägga med, ni ser där, det finns ett gäng här, sådana här claims heter det ju i jottar. XNF, MBF och så vidare. Ni kan läsa lite snabbt om dem där. De där hittar man ju lätt i standarden vad man får. Men det beror ju lite på vad tjänsten här nu som implementerar OpenID Connect, vad den ger oss för någonting och vad den fyller på. Och lite vad du kräver, vad du vill ha tillbaka, så de här, vad din applikation egentligen begär för data också. Just det, ja, precis. Och här är väl ett tips, Mats, till examinationsuppgiften. Du sa att jag visade för mycket innan. Och här visar det till exempel att du har i alla fall slagit på OpenID Connect då. Eftersom den här examinationsuppgiften säger ju faktiskt att vi ska ha någon form av autentisering via det här också. Då är det ju lämpligt att göra det istället för att hitta på någonting annat. Alltså det kan ju vara värt att undersöka. Vad är det för några uppgifter jag får? För är det som så att jag får tillräckligt mycket uppgifter där, så kan det ju innebära att jag slipper göra några extra API-anrop i slutändan, och det är väl någonting värt om jag bara behöver göra ett och få all information jag behöver om en användare. Det är inte säkert att det är så, men det vet man ju inte för man har undersökt den här jotten. Nej. Och även om man inte skulle få all information där, så tycker jag att är det en autentiseringsförfarande man är ute efter, så kan man ju fortfarande använda sig av OpenID Connect och slå på det. Eller? Ja. Ja, för det är ändå standardiserat, vilket alltid är trevligt. Det är OpenID Connect. Då ska vi se var vi var någonstans.
Ja, men det var ju nästa bild, så lämpligt. Det var nästan så att du läste mina tankar där. Men då kan vi slå ihop allt det här då till ett flödesschema. Och Mats, nu kommer ditt flödesschema här. Oj. Det enda jag har gjort är att krydda det med lite bilder så vi känner igen det här. Där vi har en service provider, vi har en consumer och vi har en client då. Och det här är ju egentligen förfarandet gentemot. Och här är det lite magi och jag kan tycka att det här är ändå värt att påpeka. Det här är nog förfarandet under utveckling när vi sitter och utvecklar det här. Och det kommer vi att se på grund av att det står localhost. Och det kan kännas lite konstigt för man är kanske van vid så när man jobbar med webhooks. Men det går inte att köra med localhost. För hur ska webhooken veta vad den ska skicka? Vi måste ha ngOC och vi måste jobba. Men det är ju lite fint i det här fallet är ju att webbläsaren är ju den som får sin redirect. Och det betyder att den här service providern, den kan ge en redirect till webbläsaren och tala om för webbläsaren att du ska gå till localhost, port 8080, jada jada. Och webbläsaren körs ju lokalt när vi sitter och utvecklar, så därför fungerar det fallet. Det kan vara värt att reflektera över i alla fall, så att man slipper hålla på med VPN-tunnlar och annat för det här. Jag hoppas att det är tillräckligt stort för att se, men här ser vi då, vad är det som händer? Jo, användaren nu då går till login på något sätt. Man klickar på login och då skickas man ju till en path på vår server som går till localhost 8080/login är väl lämplig route kan man tycka för det. Och vad den här consumern nu inser är att okej, vi behöver en autorisering här utifrån service providern. För här ska vi ju logga in med service providern, i det här fallet GitLab. Och vad som sker bakom kulisserna då, det är att det sker en post mot, eller rättare sagt det sker en redirect till klienten som gör en post till service providern. Och där ser vi URLen, och det här står i dokumentationen på GitLab, så där får man ju gå in och läsa. Vad är det som behövs? Vad är det som ska skickas med? Jo, här ska det skickas med lite mitt app-id och en redirect URI och grejer ska skickas med här i. Ja, man skickar med, Mats, det är ju du som har skrivit den här, men man skickar med request URI eller callback-URLen till sin app även i URLen här nu då. För den finns ju också hos GitLab, men den använder väl det för validering då, att se att de här stämmer överens kan man tänka. Den där posten går ju till service providern GitLab som helt enkelt auktoriserar klienten och kontrollerar att man är inloggad och så vidare och ser om det är möjligt att ge rättigheter till det här. Stämmer av med data som finns lagras av den här applikationen och kollar att den här app-idet stämmer, att det finns till exempel, att den här URLen stämmer. Man skickar med vilka scopes som ska, ser vi här också, requested scopes, så att det får man ju också se till att visa då en dialogruta för användaren som användaren här nu då får välja att godkänna. När användaren har godkänt den där dialogrutan, då sker det en redirect via, återigen då klienten, till den här consumer, vår applikation. Och det ser vi hur det går till där också, att då blir det ett anrop sen som går till HTTP localhost 8080. I det här fallet har då Mats valt att kalla den routen auth GitLab callback. Här skickas det med en code och state, vad var det? Det var det du pratade om, Mats. Ja, det är ju den som man skickade ursprungligen då. Det är bara för att man ska kunna verifiera att det här verkligen är den service providern som skickar tillbaka ett svar som jag tidigare har kontaktat. Och allting det här ska ju gå över HTTPS också. Även om det står HTTP här i samband med att det är localhost. Ja, givetvis. Requesten kommer då in till vår service som kan ta emot den här, validera att den här staten då stämde mot det som man en gång skickade iväg. Och sen så får man göra ett anrop mot resource-servicen. Och i det här fallet så skickar man då med lite secrets och grejer som man har fått sätta eller fått till sig vid registreringen av sin applikation, men även då vissa koder som har kommit via klienten. Vi ser den här code som det står har ju kommit från klienten. Ja, den fick man ju ursprungligen i och för sig från service providern där. Ja, just det. Att man skickar vidare den så att säga.
Och när vi gör det, det är då vi får det här access tokenet. Så det här var inget access token som följde med via klienten, utan man kan säga att med hjälp av den där posten där så beställer vi ett nytt access token, och det är det här access tokenet sen som vi kan använda för att jobba mot resource eller service providern här i framtiden. Ja, nu står det ju bara på pilen där access token, men såklart så är det ju lite mer data som kommer över som refresh token och olika typer av datum som kan vara intressanta också. Men all den där informationen stannar alltså på vår consumer i vår applikation så att säga. Det är ingenting av det här som kommer gå vidare ut till klienten annat än en session cookie i slutändan. Och det är väl i kort och gott det här vi ska implementera, va? Ja. På den här examinationsuppgiften då. Sen Mats, du hade letat upp, jag ska dra upp den. Den var ju inte så dum. Nu hann jag inte lusläsa den. Men det var en artikel från Salesforce, Salesforce heter de, va? Inget annat. Hur deras flöden ser ut när det kommer till det här. Och vi kastar upp den där. Så. I mångt och mycket, den här länken kommer ni att få också här sen kopplat till det här. I mångt och mycket så är det just det här flödet som har beskrivits nu, va? Ja, alltså skillnaden är, vad vi ska bara peka på skillnaden här, det är ju att man har separerat authorization server och resource server åt här. Medan det som vi såg här nyss då, det som jag hade ritat där, det ligger de här andra samlade i en och samma server, kan man ju tycka då, men egentligen så är det faktiskt en authorization server och resource server även i det flödet, eftersom hela det här förfarandet med som slut utmynnar i att man får en access token, det är ju authorization servern inblandad, men därefter så är ju inte authorization-delen inblandad någonting whatsoever. Sen är det ju liksom API-anrop som vi gör med hjälp av vår access token, och då kommunicerar man ju precis som i den här bilden då med resource-servern. Men jag tänker den tokenen som vi då har, som vi får kommunicera mot resource-servicen, eller resource-servern i det här fallet, brukar det då vara en JOT som resource-servicen kan verifiera, eller behöver resource-servicen i det här fallet kontakta authorization-servern för att få reda på om den här var okej? Nej, men alltså det där, när du kontaktar det här från client app server till resource servern där, när man ska, efter att man har blivit auktoriserad, eller, så skickar du ju med den här som en authorization, va? Bearer. Och sen så skickar du med själva tokenen där. Men den tokenen är på något sätt själv instruerande för resource-servern, menar jag. Så att så att resource-servern kan kontrollera att den är okej, menar jag. Ja, det finns ju många sätt att göra det där. Alltså, det där kan man ju diskutera länge som helst, men jag hade ju till exempel terminerat den framför. Så att resource-servern hade aldrig vetat om. Okej, så att det hade funnits något steg här som den går igenom. Exakt, eller så är alternativet att göra som vi gjorde då i 026, att man har en JOT här istället. Att tokenen som man får är en JOT, och då kan man ju verifiera med publika nyckeln att det är authorization servern som har utfärdat den, och då kan man lita på den på det sättet. Ja. Men då kommer vi till, och vi ser ju det står lite här om refresh token och sådär också, så att det tyder ju på att det finns ett sånt förfarande också vi måste ta hänsyn till i det här fallet. Men Mats, du vill, just det, den här pratade du lite om, för det finns massa olika versioner av OAuth som OAuth kan verka på. Och i det här fallet så har vi ju en serverdel här. Det som heter Client App Server här, det är ju faktiskt en serverdel. Men då finns det ju flöden som gör att man kan göra detta i rent serverfattiga applikationer, alltså direkt ifrån webbläsaren i en klientapplikation. Den här Implicit Grant som är förvisso väldigt lätt och enkel, men Mats, du hade läst ganska mycket negativt om att använda den, va? Ja, alltså att kan väl säga som så här att de texterna som jag har läst, så här är väl ingenting som man rekommenderar att man ska använda egentligen, eftersom det inte är någon applikationsserver inblandad här, utan allting måste ligga på klienten, och så fort som någonting ligger på klienten så är det osäkert. Så här kan vi inte ha några
några nycklar av något slag egentligen. Vi kan inte ha något applikations-ID, inga secrets, ingenting sånt där. För jag menar, har de väl hamnat ute hos klienten, då vet man aldrig vad det är för någonting som händer med den här informationen. Så ett stort rött kryss över den här skulle jag vilja säga med den kunskapen jag har runt omkring det här. Och det är väl ganska ovanlig också, ska jag säga. Jag har sett väldigt få användningar av den här. Mm. För det finns ju en modell här, Authorization Code with PKCE. Ja, vad det nu står för, jag kommer aldrig... Jag har svårt att komma ihåg PKCE. Ja. Men du berättade lite om den här, Mats, och sa att det här är kanske det sättet man bör använda oavsett. Ja, alltså det här är ju ett säkrare sätt då för att åstadkomma just OAuth utan att ha en applikationsserver emellan. Alltså det här blir ju mer two-legged approach till det hela ju. Istället för free-legged som vi tittar lite närmare på just i den här kursen. Fördelen med den här då, det är ju att det kommer ju till ett extra fält här nu då i kommunikationen här med authorization-servern där man ute på klienten genererar upp slumpmässiga strängar som man krypterar med och har sig. Vi ska inte gå in på detalj vad det är för någonting man håller på med. Men hur som helst så blir det ett säkrare flöde i alla fall. Och så finns det ju de som säger då att det är det här sättet som man ska även göra på när vi har en applikationsserver inblandad. Så även ska man använda sig av det här sättet när vi jobbar i en free-legged. Flödet skiljer ingenting åt egentligen, utan det handlar snarare om vad det är för något data som vi skickar med i URLen. Då tillkommer ett extra query string parameter där som jag tyvärr har tappat bort i huvudet nu vad den brukar heta. Men flödet är detsamma. Så kan man det här flödet som vi har diskuterat och gått igenom rätt så noga här nu tidigare, då kan man också förstå det här med PKCE eftersom det är exakt samma flöde. Och påminner mig om jag har fel, men visst fanns det här också rekommenderat i GitLabs dokumentation, eller fanns beskrivet hur man kunde göra det i GitLabs dokumentation? Det finns där också, ja. Vi har inget krav på det. Vi har inget krav på det på uppgiften, men vill man så skulle man kunna fundera på att kanske implementera det flödet istället. Och det här kan vi säga, det är ju tillkomst på för att man vill ha ett bättre stöd för rena SPA-applikationer helt enkelt. Och det är lite fint också att man slipper faktiskt ge bort sin data till servern. Det är också ytterligare att det kanske bara är ett ID som servern har. Man har ingen aning vem användaren är, utan det ligger helt i klientapplikationen att finns det en backend-applikation, ett API, så kanske den bara pratar med ett ID helt anonymiserat. Och nu vet jag inte, nu står det i browser här, men jag kan ju tänka mig att de här flödena är ju aktuella även om vi nu skulle sätta oss och bygga Android och iOS-applikationer till exempel. Och då kanske man inte heller har en server involverad i bakgrunden. Sen finns det, bara för att göra reklam för den här artikeln lite då som vi länkar, så finns det lite andra flöden här. JVT, Bearer, Flow, det där har vi egentligen tittat på i årskurs 1. SAML som är en... nu ska vi se, vad använder vi SAML någonstans? Det är ju också en sån här single sign-on historia eller ett alternativt flöde. Eller jag gör det. Är SAML det vi använder på LNU, det är det, va? Ja. Ja, för det är inte OAuth 2 med OpenID, utan då är det ett annat och det heter det SAML. Username, password flow, den där känner vi till sedan tidigare. Refresh token flow, Mats. Det här handlar ju egentligen om hur man behöver hantera så att inte tokens ligger och blir gamla utan att vi byter ut dem där hela tiden. Men det kan vara en liten trevlig artikel att titta igenom och finns lite fördjupande länkar också om man vill ge sig på det där. Då ska vi se var vi befinner oss. Jag tror att vi ska lämna OAuth. Där nu är vi på det klara med vad det handlar om. Det handlar alltså om att ge tillgång till resurser på andra servrar, och med hjälp av OpenID Connect så kan vi också få ett autentiseringsflöde kopplat till det här då. Ja, vi har inte pratat så mycket om det, jag vet inte vad som kommer här, men alltså det som slog mig när jag grävde ner mig på nytt i det här
Det är väl att hur mycket det är egentligen som man har glädje av från tidigare kurs som har lästs där, jag menar, som handlar just om det här med jottar och sådana grejer. Alltså det enda som det här handlar om, det är att okej, det är den här ordningen jag måste göra det, men det är fortfarande HTTP. Det är fortfarande tokens och vi får tillbaka lite information kanske till och med som i form av jottar. Och, det är överkomligt att lära sig det här. Mm. Precis, och det är lite intressant här nu då, den lägger på Daniels kommentar här också, Next.js SSR for the win. Och jag tror att det verkar som att det är många som implementerar den här uppgiften i Next.js, och det är väl helt okej. Man får ju göra det här i C# eller i Go. Ja, vi bryr oss inte om vad man implementerar det, men det ska bli spännande att få se i alla fall olika typer av lösningar för det här. Next.js har du lite erfarenhet av, Niklas, va? Inte jag. Ja, absolut. Det kallas en polymorfisk JavaScript-applikation. Ja. Är det väl? Jag behöver inte gå djupare på det. Får du förklara men... vad polymorfisk betyder, men det betyder att den kan köra både på klient och server, va? Eller samma delar av kod kan köra. JavaScript kör både på klienten och servern, och sen när man går över från servern till klienten så tar klientapplikationen över och renderar JavaScriptet där istället för på servern. Yes. Ja. Då lämnar vi lite det här med OAuth och tittar på lite alternativ igen då. Det här, när vi ska prata och inloggning och så var det du, Niklas, som sa att vi får inte glömma bort det här med QR-code authentication. Och det här är ju något som har växt fram senare åren, egentligen på grund av att vi har ofta appar som vi kör både i mobil och på desktop. Där vi kanske har en mobil som har olika typer av, som vi kommer till här, men standarder för att kunna ha en hyfsat säker biometrisk inloggning. Face ID, fingertryck, olika typer av grejer vi kan koppla till. Och så är man kanske alltid inloggad i appen på telefonen, men sen så besöker man i webbläsaren den här appen och så ska man behöva logga in där också. Då kanske det är jobbigt för man kanske inte har sin lösenordshanterare i den här webbläsaren. Då ska man börja skriva in lösenord och hålla på. Och då finns det ju ett sätt att kommunicera det här, och det är just QR-kods och autentisering. Flödet kommer jag inte att visa upp här, men det är ju relativt, det följer egentligen samma modeller som vi har pratat om här, så det är inte så himla konstigt. Men kort och gott, ska du förklara, Niklas? Kort och gott så får du en QR-kod på skärmen, på din inloggningsskärm, och sen tar du din inloggade app helt enkelt, som den har ofta alltså den har ofta sms och kanske multifaktor autentisering i sig för att komma in på. Men när du är inloggad med den så kan du logga in genom att bara scanna en QR-kod egentligen. Vad som händer då är att din telefon kommer göra ett anrop mot en URL. Och din applikation på din vanliga dator kommer ju då lyssna på det här egentligen och se när det händer och logga in det automatiskt. Det här, så jag ska säga att det här är ju en internationell variant av BankID egentligen. Att man kan, fast man använder kameran i sin mobil istället för att logga in, istället för att signera ett BankID. Ja, och BankID använder ju sig av den här metoden också absolut. I nyare versioner. Och det är ju för att den är lite svårare att utföra nätfiskeattacker och sådär med hjälp av den här. För att man måste i så fall vidarebefordra den här koden så att användaren kan se den. Det räcker inte att säga, läsa upp någonting för användaren i en telefon om man blir uppringd till exempel. Utan man måste de facto ta upp sin telefon och scanna den där koden. Det går ju givetvis att fisha det också, för att jag kanske har en bild på det, eller vi ska se. Jag kan förklara. En ny attack som det började skrivas om. Det här är lite kul, Mats. Jag vet inte om du minns det eller om det var vi som pratade om det. Men när vi tog fram, ni kommer ihåg i ettan så har ni den här fönsterhanteringsapplikationen PVD i 025 man. Ni kan flytta runt fönster och dra runt och sådär. Och när vi tog fram den där uppgiften så kom vi ganska snabbt på att det här var ju lite coolt. Man kan ju bygga ett webbläsarfönster i webbläsarfönstret, såklart. Så man kan skala om och man kan ha en URL-bar och allting. Nu börjar det skrivas jättemycket om en ny attack, och det är i år, det här var 10-15 år sedan vi pratade om det här, men som då heter Browser in the Browser Attacks. Vad är det då? Jo, och det hänger lite ihop med det här med OAuth-flödet också. Alltså att om vi ska autentisera oss mot en sajt så får vi upp ett nytt fönster kanske, där vi blir skickade till GitHub eller någon annan sajt. Vi får fylla i våra uppgifter och då är vi säkra på att nu är vi på GitLab. Ja, men vad gör man då? Och det var ju det här man kunde räkna ut med ädlare bakdel. Jo, då istället för att
kastar upp ett sånt här nytt webbläsarfönster så skapar man en instans, man tittar vad är det för webbläsare, det är Chrome, den här versionen, dark theme, bla bla bla. Så skapar man ett webbläsarfönster med divar inuti webbläsaren som ser ut som ett webbläsarfönster. Man kan dra runt det så länge man inte drar det utanför, för det går ju givetvis inte, man kan resiza det. Och så finns det en fin URL, så står det gitlab.com och det är ett grönt hänglås eller vad det är. Alltså allting ser helt legit ut liksom, för det är en ren kopia av en webbläsarfönster. Och då kan man ju fisha med hjälp av det, alltså få användarna att skriva in sina uppgifter där. Så det är ju väldigt vanligt, eller den har kommit upp nu, jag har sett det på flera håll, liksom, akta er för browser-in-browser-attacker då. Och skulle man göra en browser-attack med hjälp av QR-koder så går det ju också, men det blir en lite svårare förfarande för att man måste liksom se till att när användaren beskriver vem den är så måste man kasta ut rätt kod till användaren och så här. Alltså det är inte helt enkelt faktiskt, men det går ju till exempel så här multifaktor, om vi tar det som exempel så är det ju inget, man kan ju åka dit på en sån grej för att den här webbläsarfönstret kan ens multifaktorkod komma upp att man ska skriva in den och så skriver man in den och så kommer attackeraren få den och så matar den in den i sin tur på sin sida. Så sjukt lurigt. Men då har vi så härliga tekniker och vi har ju en härlig standardiseringsorganisation i form av World Wide Web Consortium som inte, de är rätt bra med i matchen ska man veta, och som har jobbat fram en ny standard för autentisering via webben. För vi märker ju att det är ju problem. Det kan vi inte komma ifrån, det här med lösenord och så vidare. Vi vill ha smidigare sätt. Och då har man ju tagit fram ytterligare en standard som heter WebAuthn eller Web Authentications. Och vad är det här för någonting då? Jo, vad W3C har gjort det är att de har tagit fram en standard för hur vi som webbplats eller serverägare då ska kunna kommunicera med webbläsaren och gått tillsammans med Fido Alliance som har tagit fram ett protokoll hur en webbläsare kan kommunicera med olika typer av vad har jag kallat dem? Authenticators, ofta hårdvaru-authentications. Och då pratar vi om till exempel en sån här fysisk nyckel, eller om vi tar mobilen, Face ID, fingertrycksläsaren i mobilen, om vi tar dator, fingertrycksläsare i dator och så vidare. Alltså den här typen av hårdvaruenheter då. Web Authentication finns idag inbyggt i alla moderna webbläsare och fungerar jäkligt smutt, måste jag säga. Om man inte har Mats dator, för han hade inte stöd för han hade ingen. Hade du det nu? Har du fått igång det? Ja. Nej, men vi har ju en IT-avdelning som spärrar så att jag inte kan konfigurera upp det. Just det. Men har man någon form av fingertrycksläsare eller någonting på sin dator så har man också antagligen stöd för det här. Eller bara köper sig en hårdvarunyckel till exempel. Och tittar man på telefoner idag så finns det ju lösningar i telefoner också som har automatiskt stöd för WebAuthn så att man kan generera nycklar på telefonerna. Vi har bland annat, nu ska vi se här, vad heter den? Googles heter Secure Smart Lock från Google till exempel, som är en app som kan skapa nycklar som man kan använda sig av. Men det här löser lite problem då. Det löser det här problemet att till viss del med bootstrapping att vi kan på något sätt logga in med vår nyckel. Det finns ett sånt case, nu kommer jag inte ihåg det riktigt i huvudet inser jag. Men att vi besöker den här sajten för första gången och så vill vi skapa ett konto på vår sajt. Då skulle man i teorin kunna istället för att ange då ett lösenord och sådär, så kan man skriva sin e-postadress som identifierar av oss då att jag har min e-postadress eller om det är sin telefonnummer, men oftast är det e-postadress när vi pratar webbtjänster. Och sen istället för lösenord så väljer jag att sätta i min säkerhetsnyckel och så klickar jag på säkerhetsnyckeln och så kommer det att genereras en publiknyckel som den här vår server då kan ta hand om och liksom autentisera den här användaren med i framtiden. Och det betyder att när vi kommer tillbaka nästa gång så går vi in på sajten, sätter i den här, trycker på knappen och så är vi inne. Så vi får liksom ett sätt att komma ifrån det här med lösenordsinloggningar.
Det kanske inte är det vanligaste use-caset, utan mycket när man pratar om det här så har man fortfarande kvar det här liksom inloggningsförfarandet som vi känner till med lösenord och så vidare. Men man lägger till det här för det här som man kallar då re-authentication. Det vill säga att vi har skrivit en app som körs i mobiltelefonen, och för att kunna öppna den appen så måste vi kanske använda Face ID eller någonting. Det här är ju jättevanligt. Vi ser det redan idag om vi tittar på olika typer av kryptobanker och så här. Och om ni har Avanza eller någon av de här liksom nätmäklarna, så brukar man ha någon form av sån här lösning för att kunna säkra upp sin applikation då. Men det här går också att göra i rena webbapplikationer, så det funkar idag om ni vill testa det i webbläsaren och sådär. Kort och gott vad det handlar om så är det att man brukar prata om challenges. Vad som händer är att servern skickar en challenge till browsern. Det är egentligen återigen det här som Mats var inne på nästan innan. En textsträng som bara, okej, jag skickar den här textsträngen. Den heter faktiskt challenge. Även i OAuth-flödet, när man nu kom på det. Ja, precis. För det brukar heta challenge nämligen. Och det är egentligen bara en random textsträng som skickas upp till webbläsaren. Vad webbläsaren gör då är att inse att den här textsträngen nu, den behöver vi signera med den här privata nyckeln. Men jag nöjer mig inte bara signera den här textsträngen, utan jag lägger också på URLen som hör till textsträngen. Och det är det här som är lite finurligt nämligen. För hade man bara tagit den här textsträngen, signerat den med hjälp av nyckeln och den här då Fido Alliance CTAP API som gör att vi kan signera med hjälp av nyckeln. Hade jag bara signerat den här challengen så hade man återigen kunnat åka på sådana här phishing-attacker. För då skulle det kunna vara som så att det är en annans sajt som man besöker som gör ett anrop mot vår backend, får en sån här challenge, skickar challengen till användaren signerar den och så skickar vi tillbaka den och så blir vi inloggade som användaren. Så då kommer man inte runt det här med phishing. Men i och med att webbläsaren alltid lägger på URLen också, som challengen kommer ifrån, så går det alltså inte att råka ut för den här typen av phishing-attacker. Inte ens den här browser-in-browser-attacken skulle fungera då. Eftersom signeringen sker på både URL och challenge. Sen skickas den här tillbaka till servern. Servern kan verifiera att allting stämmer och se att det var faktiskt den här användarens privata nyckel som har signerat det här. Det är ju precis det här som vi känner till sedan tidigare, public-private encryption med nycklar. Det finns ett rätt bra talk här, jag kommer lägga ut det också från, vad heter de? Säkerhetskonferensen. TrueSec? Nej. San Francisco Dark Hat heter den inte. Skitsaxamt. Jag kommer på det sen. Som beskriver det här och visar upp hur det här fungerar då. Det som är lite, det är några grejer att notera här som jag också har skrivit. Att anledningen till att det här fungerar så bra, det är att de här hårdvarunycklarna nu, det är någonting som måste vara i närheten av webbläsaren men inte kan kommunicera över internet. Det är en väldigt, väldigt skillnad här då. Alltså tar jag en sån här hårdvarunyckel återigen, så den jag har, den är både NFC-kompatibel och USB-C. Stoppar jag in den i datorn så kommunicerar den med webbläsaren via USB. Tappar jag den på min telefon så kommunicerar den med webbläsaren med NFC. Det finns enheter som kan kommunicera med blåtand. Till exempel skulle jag kunna använda min telefon som en sån här enhet för att kryptera grejer på min dator. Men då är det blåtand som gäller. Det betyder alltså att webbläsaren tillåter inte att den här enheten man signerar med finns någon annanstans än i närheten. Det går alltså inte att liksom skicka det här över internet på något sätt, utan du måste ha den prylen du signerar med i närheten av webbläsaren. Det bygger det här på då. Och det är ju också för att ta bort det här med phishingen. Jag tror WebAuth eller Web Authentication kommer vi att börja se jättemycket. Jag tycker det börjar dyka upp. Ni kan ju, om ni kör med GitLab till exempel, så kan ni gå in och registrera er. Om ni har en dator eller en telefon som är kompatibel så kan ni registrera den direkt med WebAuthen bara. Men det måste betyda att det finns ett NFC-API i JavaScript numera. Ja, det finns NFC-API, det finns USB-API, det finns blåtands-API. Ja, jajamän. Men NFC visste jag inte att det fanns. Okay. Nej, nu när du säger det så nej, det har du rätt i. Men det skulle ju vara väldigt konstigt om det inte finns ett NFC-API som är tillgängligt också för utvecklarna då. Det lär det ju göra. Det öppnar upp för en ganska mycket andra roliga applikationer, tänker jag. Ja, absolut.
Det här funderade vi på att vi skulle lagt på uppgiften, nu har vi inte gjort det, men man skulle kunna tänkt sig att man också ska implementera WebAuthn för att kunna. Men det beror så mycket på vilka enheter man har, så där är det inte säkert alla som har, så att man kan testa det och så att vi skippar det för nu. Men jättekul uppgift om man vill titta på det själv. Då kommer vi fram till det sista här och det mest spännande, för då ska vi titta på framtiden. För allting som vi har pratat om här hela tiden, det bygger ju på att det finns en trusted part på något sätt. I det här fallet så är det liksom att man litar på olika typer av hårdvaruleverantörer som har skapat nycklar. Man litar på utfärdare, till exempel väldigt, väldigt vanligt, Facebook, Google, Twitter, att använda sig av deras login-lösningar. Problemet för mig är ju att okej, jag ska skriva en ny tjänst och så vill jag verkligen vara säker på att det är Niklas här nu som är den här personen som ska använda min tjänst. Hur kan man göra det idag? Jo, då är vi inne på lite det här du var inne på tidigare, Niklas. Jag skulle ju kunna ringa upp dig, prata med dig, be dig skicka in en kopia på ditt pass och sådär, och så kan jag lägga in det här manuellt. Det skulle ju fungera. Det är ju väldigt vanligt, speciellt utomlands. I Sverige så har vi det hyfsat förspänt. Vi kan ju då kräva en BankID-inloggning. Det är väl hyfsat standard idag att man gör det, för då kan jag garantera att du är du. Finns det där med kostnaden involverad? Det fungerar i Sverige. Inte jättekul om man ska skriva en tjänst som ska vara internationell och kräva BankID. Det kommer inte gå så bra. Utan då behöver vi kanske, och då bör man ju se ibland att koppla ditt, så här, du ska koppla minst 5 av 10 tjänster. Så är det så här, logga in med Facebook, Google, Twitter, och så får man liksom börja koppla ihop de här tjänsterna så att den som äger den här sajten kan kontrollera att man måste fejka mer och mer helt enkelt för att kunna utge sig för att vara någon annan. Och då kanske man utgår från att okej, om den här är någon känd person så har den ett sånt här verifierat Facebook-konto. Kan man då logga in med det verifierade Facebook-kontot, då kan vi kanske tro att den här personen är vem den utger sig för att vara. Men det är ett jätteproblem digitalt. Det är svårt. Det här försöker man lösa, och vad försöker man lösa det med då? Jo, man försöker lösa det med kryptografi, krypto och decentralisering, och det här som vi pratade om när vi pratade om webb 3 helt enkelt. Och då är det, jag sa att V3C är på bollen, och de är på bollen här också. De har sedan 2015 jobbat på olika sätt med någonting som då kallas Decentralized Identities, DIDs. Och det här är nu framme till att bli en proposed recommendation. Så det finns beskrivet i V3C hur det här ska fungera. Och det är inte helt jäkla självklart alla gånger, men kort och gott så är det lite som Mats sa tidigare, att återigen så känner vi igen alla komponenter, för det är komponenter vi har jobbat med på olika sätt. Hur är det här tänkt att fungera då? Ja, men vi har någon här, Lisa, som står här, och Lisa, hon behöver då komma åt, eller behöver bevisa att hon är vem hon är för en sajt. Som hon gör idag, sa jag att man får skicka in alla möjliga typer eller köra med BankID eller någonting. Men det hade ju varit så mycket trevligare om Lisa bara kan signera någonting, skicka till den här sajten, och den här sajten kan verifiera att det här stämmer. Hur gör vi det med Jotta? Ja, men då vi signerar Jotten med vår privata nyckel, skickar iväg den. Sen kan ju vem som helst som får den där med vår publika nyckel kontrollera att det var vi som skickade iväg den. Har vi något här kanske? Ja, det är ju det här det bygger på, det här med publik nyckel, privat nyckel, och så signerar vi någon form av dokument då. Problemet är att göra det där decentraliserat. För att när vi har gjort det här med Jotta, ja men då är det centraliserat i form av att vi har en authentication server någonstans. Det är på authentication-servern sanningen finns, där finns den privata nyckeln och så vidare. Hur ska vi göra detta helt decentraliserat? Jo, vi behöver ge den privata nyckeln till Lisa, så att Lisa själv håller sin privata nyckel. Den är ingen annans angelägenhet. Sen kan Lisa med hjälp av den här privata nyckeln signera sina egna meddelanden. Men hur ska man då kunna komma åt den här publika nyckeln? Då måste vi ha något standardiserat sätt för det, med någon provider som ger den publika nyckeln. Det är här blockkedjan kommer in i bilden då, utan då kommer de här publika nycklarna att sparas på en blockkedja. Och i och med att de sparas på en blockkedja så kommer vem som helst att kunna verifiera de här publika nycklarna via den här blockkedjan. Det här är inte tänkt att användas bara för identiteter. Det här är egentligen tänkt att vara universallösningen för all identifiering av någonting någonstans.
Personer tänker vi ofta på, men det här kan vara olika typer av Internet of Things-prylar. Det kan vara hela organisationer som kan identifiera sig på det här sättet. Vad som helst egentligen. Antagligen skulle vi kunna skriva kod och kunna verifiera koden, att den får sin egen sån här digitala identitet och kan vara verifierbar och helt decentraliserad. Hus och bilar tänker jag så här. Ja. Precis, då kan ju identiteten följa med bilen. Liksom. Bilen har sin egen privata nyckel, den kan signera olika ägarskap med. Exakt. Det finns hur mycket som helst kring det här. Och det finns lite olika delar då. Alltså jag har skrivit här nere, det står DKMS här, Decentralized Key Management Systems. Det finns, egentligen säger inte en DID någonting om var den här publika nyckeln ska sparas, men det finns ju många olika sätt man ska spara den på. Den kan sparas centraliserat. Till exempel skulle Transportstyrelsen kunna ha ett register över alla nycklar på bilar som har skickats ut, och så får man gå till Transportstyrelsen för att verifiera att den här bilen ägs av den här personen. Det skulle man kunna tänka sig. Men det här kan också läggas helt distribuerat på blockkedjor. Till exempel kan man använda Bitcoins blockkedja för att lägga de här publika nycklarna. Då finns det sätt att lösa det på. Så att var nycklarna sparas, det blir liksom helt decentraliserat. Det säger inte standarden någonting om. Och i kort kan man säga att hela den här standarden bygger på att den säger väldigt lite specifika saker. Att så här måste det vara. Den sätter upp ett ramverk för hur det här ska fungera, och sen blir det väldigt mycket upp till de som implementerar det att själv lösa det här. Vem som helst kan skapa då olika typer av DID-dokument. Nu kommer jag inte ihåg om det vad det hette, men man kan skapa sina egna namnrymder i princip då, precis som vi kan köpa oss en domän, så kan man skapa sig en egen namnrymd och inom den namnrymden utfärda då olika typer av certifikat. Det som är trevligt med det här också, det är att eftersom Lisa i det här fallet äger den privata nyckeln, så istället för att, jag menar, som vi gör med pass, om någon vill se hur gammal jag är om jag går på systemet och ska handla sprit, ja då får jag ju ge över hela passet. Och så får kassörskan eller kassören ta upp passet och titta på passet. Den ser ju väldigt mycket, den ser ju var jag bor och blodtyp höll jag på att säga, men det står något i passet. Men det står ju väldigt mycket i passet som egentligen den här personen inte har med att göra. Den har egentligen inte med att göra vilken dag jag är född. Det är det enda den här personen behöver bry sig om. Vi kan inte göra det med fysiska pass, att vi bara drar sönder passet och ger den, utan vi måste ge hela passet. Men med digitala identiteter, det som är lite häftigt här är att vi kan välja att inte ge bort hela vår identitet. Vi kan välja att signera delar av identiteten och skicka den till den som vill se vår identitet. Till exempel, men jag vill dela med mig av min e-postadress. Ja, that's it. Behöver inte ens veta vilket namn eller kön eller någonting, utan jag behöver bara min e-postadress. Signera det med min publika nyckel. Den som tar emot e-postadressen kan sedan verifiera, kolla upp den här privata nyckeln eller publika nyckeln, verifiera att det här kommer från den här personen. Fine, då vet jag att den här personen är den utger sig för att vara, utan att behöva få reda på någonting mer än så. Det här tror jag kommer att, om det får fäste, och det kommer det nog att göra i och med att V3C står bakom det här, så tror jag det finns alla möjligheter. Mozilla, Apple, Google har väl varit med också och utvecklat och suttit i gruppen. De har haft vissa synpunkter på delar i det här. Men jag skulle bli väldigt förvånad om vi inte kommer att se det här inom en överskådlig framtid som en av de viktigare liksom bitarna när det kommer till digitala identiteter. För det här löser ju liksom, det är universallösningen på allt. Problemet brukar vara att när det är en universallösning på allt så blir det lite abstrakt och svårt att begripa. Så det krävs ju också att det byggs ramverk ovanpå det här. Och att de inte i sig blir centraliserade, det är också en viktig fråga. Nej, men så länge folk har möjlighet att få det centraliserat och dåligt kan man byta till en annan leverantör. Det är ett sånt bringar ju ofta bra applikationer när det blir en konkurrens. Exakt. Det här, jag är jättesugen. Om någon av er har jobbat med DIDS eller på något sätt sitter och implementerar det här eller testar på det här, så får ni gärna höra av er sen, för det skulle vara kul att se lite praktiska tillämpningar på det. Det är fortfarande relativt nytt. Jag tycker att det mesta snacket, om man söker runt, så handlar i november, december börjar det bassas ganska mycket kring det här. Så att det är verkligen relativt nytt fortfarande. Och det är säkert många bitar, det här med Decentralized Key Management System och definitionerna kring det tror jag inte är helt färdigt och sådär. Så att det finns mycket kvar att jobba på. Vi kanske ska sätta upp en sån validator på det nu, var bland de första som har en som vi kan validera. Ja, men det har varit ganska ball att utfärda liksom kursintyg så här för labbar och sånt via
via det här och se vad det är. Det blir ju lite, det här går ju också, vi pratade om NFT tidigare, det går ju lite hand i hand med, det är ju i praktiken en NFT det här på något sätt, men det är en väldigt standardiserad, man kan ju lägga in vad man vill i den här också, du kan länka till en bild i det här liksom, om du vill. Men det är inte byggt för att ha API liksom. Nej, men det är inte riktigt samma syfte med det, men fortfarande så tror jag att det här kan bli ett ramverk som kan användas för väldigt, väldigt mycket. Ja, just det, jag hade något exempel. Det är mest bara om man ville se hur det ser. Alltså DIDen, det är ingenting annat än ett JSON-dokument som då har standardiserade delar i sig. Att det här med authentication, okej, hur ska authentication gå till? Vad är det för nyckel som används? Vi ser att det finns ett ID här, och ID det är egentligen DIDen då. Den skrivs på det här, alltså precis som vi känner till URLer idag och är vana vid det formatet, så ID det här med did, example, och sen en nyckel, det är vad en did är, och den där kan man då skicka till någon, och sen kan man, där finns all information om den här, man kan använda den för validering och så vidare. Did betyder att det är en did, och det som står mellan example i det här fallet, där kan man utveckla sin egen del så att säga, nästan som domännamn då, och claima sitt eget space för sin applikation då. Och sen service ser vi där uppe, kan man lägga på något som heter service. Det betyder att om man får tag i det här subjektet, hur kan jag nå själva subjektet i sig, då kan man länka där som ni ser en service endpoint som bara är en URL som kan förvisso ändra sig senare, men just i det här fallet så kan man via service-taggen komma åt information om den här diden. Ja, man får gå in och läsa på om det här, och jag tror som sagt, det här är nog ingenting, man behöver nog inte känna stress över att jag har inte implementerat det här ännu. För det har ingen. Nej, jag tror det är rätt få som känner till det fortfarande, om jag ska vara riktigt ärlig. Pratar ni med utvecklare och frågar om de har implementerat decentraliserade identifierare eller diddar, så tror jag att 99% har aldrig talat om det. Så att det är väl ungefär där vi är just nu. Skulle vi säga samma sak om WebAuthn, så skulle jag säga att 50-50 kanske, att man känner till vad det är. Nej, inte ens det. 80-20. 80-20 tror jag är närmare. Ja. Skulle vi backar vi och prata OAuth, då skulle jag säga att 90% känner till det. 95%. Ja. I alla fall webbutvecklare. Så det är här vi är, och det här är ju Webb 2. Det är ju passande att det heter OAuth 2.0 också, för det här är ju verkligen Webb 2.0. Och det här är Webb 3.0. Eller 3, Webb. Så det här är vad vi hoppas på kommer. Vi har haft fel för, ska man ju också säga, Mats. Vi har ju stått här och predikat saker, och sen har det visat sig att det var helt uppåt väggarna fel. Jag har pratat XHTML som om det vore det som skulle lösa allting, och sen försvann XHTML för att det var bara jobbigt. Det är möjligt att det blir samma sak med det här, och så är det någon som har skrivit något privat enklare, och så blir det. XML försvann för JSON. Det kanske är som så att det aldrig blir någonting, men idén som sådan kanske kommer att leva vidare med en annan stämpel på sig. Ja, men jag skulle ju vara väldigt förvånad om vi står om 50 år och pratar om problemen med lösenord. Liksom. Alltså, det är ju pinsamt egentligen att vi inte har kommit längre. Alltså... Med tanke på hur gammal jag är, så skulle jag också bli förvånad. Jag skulle bli förvånad, då skulle jag vara 90. 95, om det får man. Ja. Jag kan vara 50 år. Nej. Ja. Nej, men det här är ju, alltså, man ser ju, när man har börjat jobba med privata och publika nycklar, så ser man ju också styrkan i det. Hur coolt det är. Och sen har det funnits vissa initiativ som har försökt lösa detta på ett semi-centralt sätt. Alltså kort och gott, saken är det som är lite coolt här också, är att om jag signerar mitt dokument och skickar till dig, då har jag också skickat min publika nyckel till dig, Niklas. I och med att då får du min publika nyckel. Helt plötsligt så har för saken är att den här publika nyckeln, den skapas en ny nyckel för varje claim, eller inte claim, för varje identifiering man gör. Så att om Niklas vill veta något om mig, så skapas en publik nyckel, jag signerar ett meddelande och skickar den till Niklas. Nu har Niklas min publika nyckel. Sen händer att Mats också vill veta någonting om mig, då signerar jag med en ny publik nyckel och skickar den till Mats. Det betyder att Niklas och Mats, ni har 2 publika nycklar, båda går till mig, men de är olika.
Vad kan vi göra med det här? Jo, helt plötsligt så har vi en krypterad kanal mellan oss. Att om jag gör samma sak tillbaka så har jag Mats publika nyckel och Niklas publika nyckel, och så har vi helt plötsligt så kan vi ha krypterad kommunikation som är verifierad vem man pratar med också. Det är ju jättestort bara det. Och det försöker ju liksom Signal och alla de här protokollen lösa. Så att det finns så mycket kraft i det här. Som det kan bygga vidare på senare då. Flummigt värre kanske, men det gäller att få de här. Jag tror att där ni är nu så handlar det ju väldigt mycket om att bara börja sortera in de här teknikerna på grejer som ni redan känner till, för det är ju inte värre än så. Mycket av det här kan vi ju redan. Det är bara olika flöden att implementera. Ja, det är framförallt så måste man ju ha koll på när man är på servern, när man är på klienten, när vi redirectas fram och tillbaka. Så har man inte koll på den biten nu, då blir det jobbigt. Men har du koll på vad din klient är, vad din server är och redirects emellan, då är det inte så himla svårt. Men Nej, och vi vet inte, det kanske vissa av er som redan är klara med den här uppgiften. Vi har ingen aning, vi tar det som det kommer, så får vi se vad vi landar. Och det finns ju mängder med dokumentation där ute om det här. Det är inte själva om att tycka att det här är lite svårt. Det finns ju många människor som har försökt förklara det här på alla möjliga sätt. Men som sagt, i uppgiften står det också spesat att man får inte använda sig av Auth0 eller någonting. Så att man behöver... Men Auth0 har väldigt bra dokumentation om hur det funkar. Ja, det är sant. Har vi någonting att tillägga? Tror inte det. Då så är det bara att jobba på det här. Det kommer att komma en del 2 så småningom och kring lite privacy och hur vi hanterar. För det tog vi inte upp idag, men vi nu måste då spara användardatan. Och vi vet att vi ska kryptera lösenord, eller vi ska hasha lösenord, men hur ska vi hantera annan användardata? Vilka regler finns och sådär. Det behöver vi också så småningom titta lite på. Nu tror jag att ni som har läst datasäkerhet har nog haft ett litet sånt block där, men inte alla som har läst den kursen, så att vi kommer att repetera lite av det också säkert. Bra, tack för idag hörni. Vi ses. Hej.